Hej, jag heter Anders. Jag kommer från Årsta i Stockholm. Jag är här på en ayurvedisk behandling i Amala i Kerala, Indien. Innan jag kom hit, det är min första besök här i Indien och på Amala. Jag hade väldigt ont i mina leder i många, många år. Och nu har jag genomgått 5 veckors behandling just med tanke på att få mina leder att fungera bättre. Och det märkliga är att det fungerar faktiskt. Jag känner mig väldigt pigg och frisk och har inga problem med mina leder längre. Jag önskar att ni också fick komma hit och känna på det underbara klimatet och de underbara människorna som finns här. Man blir väldigt väl omhändertagen. Människor är alltid vänliga och man får all den hjälp man behöver.